風ですし。Så spåret kan åka till Hetsbystrand, Alvik och Åkeshov och Lackenberg och Farsastrand och Hökarängen. Andra hållet. Bodeplan. Och det är en Stockholm City. Och även Odaplans tunnelbana. Och även utsiktsgrejen i Odaplan. Den har strand. Det går också på min YouTube-kanal. Släng alltid på korgen. Även innan ni går ombord på tåget. Innan ni går på tåget. Också tänka på det. Det är mycket, mycket bra att tänka på. Snart kommer Farsavagnen här. Farsastrand. Så är min video. Filmslut. Inte resan till Farsta. Vi går på YouTube-kanal och även Farsta tunnelbana.